morgon. Härlig. Oh. Tidig morgon. 06:25. Jag stängde in mig på badrummet och försökte vara lite tyst. Så inte hela familjen vaknar. Jag ska faktiskt åka på företagsfrukost. Här i Härnösand så varje månad så har kommunen, eller företagsdelen i kommunen, en liten frukost. Så här typ att man kan samlas och networka och ja, jättekul. Senast vi var på det var ju när jag var nominerad till årets företag. Jag har inte varit där sedan dess, så det ska bli jättekul. Och som ni ser så gjorde jag lite ny variant på min sån här overnight blowout. Jag har ingen aning om hur det här kommer att se ut, vi får se. Så vi ska ta ut det här, så ser vi lite hur det ser ut. Det här är ju så jävla smidigt och när man ska komma iväg så här och göra något sånt här. Okej. Okay. Hallå. Bounce. Det är verkligen en svin nice grej att göra, alltså kolla. Vilken volym. Oh shit, vilken volym det är. Det jag kan säga att så nämnda är alltså ganska tajt på vårbotten, så det är väldigt skönt att släppa ut. Och för er som inte hänger med på vad fasen håller hon på med, så är det såna här. Jag köpte på Lyko 12-pack. Så ser det ut. Och så stoppar jag bara i Fredriks strumpor. Och rullar upp. Och låter det sitta. Nu kör jag bara 3 stycken. En här, en här, en här. Och ja, ni ser ju. Det blir verkligen volym. Idag. Otroligt trevlig frukost. Jag gillar verkligen att gå på de här frukostarna, för då får man lite info vad som händer i stan. Som jag pratade om förut så är det ju väldigt liten, gullig stad, men som brinner väldigt mycket för företag, och vi värnar verkligen om, alltså, företag i våran lilla stad liksom. Som jag pratade mycket om förut också, att vi gärna liksom försöker liksom gynna alla företag här istället för att åka till exempel till en större stad som Sundsvall eller Birsta, typ sånt. Men det är alltid lika kul att gå på de här företagsfrukosterna för att nätverka lite och prata och äta god frukost såklart också. Men nu ska jag åka hem. Vi är fortfarande hemma. Vi har vabbat början av veckan och sen så känner vi bara... grabbarna, de är ju pigga, så de har ju tänkt att de skulle kunna gå på förskolan. Men samtidigt så ville vi inte få hem några andra vaciller, till exempel som magsjuka och typ sånt. RS har också gått på förskolan. Så att vi har varit hemma hela den här veckan. Och bara för att kunna starta om på ny kula till nästa vecka. För att vi ska även hitta på lite roliga saker imorgon med grabbarna. Så det måste vi också vara friska till. Men nu åker vi hem. Till alla kidsen och Fredrik, och vi ska bara tanka bilen först. Det är tur att man inte behöver tanka den här bilen så ofta. Det är så roligt, det blev en grej för Laura. Hon vill rita. Och direkt efter jag plockar fram ritgrejerna, då springer hon till badrummet för att hämta snoddar, borste. Men då vill jag att jag ska sätta upp ditt hår. Ja. Jo, du är så gullig.
Jag har ju precis kommit hem nu. Eller jag har precis kommit hem. Fredrik är ute i garaget och fortsätter med båtmotorn. Nu har jag reset. Hur kommer det? I garaget. Ja. Vi har inte så jättemycket plan idag. Mer än att vi ska ha en mysig fredag hemma liksom. Jag försöker bara hålla lite rent och snyggt där hemma samtidigt som man är här liksom. Som ni såg i förra vloggen, storstäda lite. Håller på att förbereda i alla fall inför imorgon. För som jag berättade, ska vi göra någonting roligt med grabbarna imorgon. Och det är deras första cup typ med bandyn. Eller vad ska man säga, poolspel. Tre manna, alltså kan det finnas något gulligare? Helt sjukt. Så jag får förbereda lite inför det. För vi åker väldigt tidigt imorgon bitti. Lara ska vara hemma hos pappa medan vi är på bandyspelet. Så jag håller på att packa deras små bandybyxor, knäskydd. Och jag fick lov att sätta en Mamein stickers där. För att vi har ju såna här Heres stickers. Alltså som jag sätter på alla kläder och sånt. Men de är slut. Så det fick bli, jag fick reppa Mamein istället. Så jag håller bara på. Alltså jag tycker sånt här är så skönt att bara förbereda. Så kan man, behöver man inte tänka på det ikväll. Jag tänker även nu när Lara sover efter lunch, så tänkte jag svida om och åka ner på gymmet en sväng. Så jag får lite fredagsgym gjort innan. Alltså jag vill inte gå på eftermiddagen. Det är typ, det går inte att vara där på eftermiddagen. För det är bara kids och hela gymmet är ockuperat. Så jag vill ändå åka runt så här lunchtid. För då får man vara lite för sig själv. Så är det någonting mer de behöver? Ja, sina skridskor och allt det där. Men vi börjar så här. Bara se till att vi har vantar, mössor och sånt. Bra. Barnen och mannen är matade hemma. Köttbullar och pasta. Och jag är på väg till gymmet. Och det här är verkligen så här, det är bara att köra på så länge jag har motivation till att köra. Jag är ju som periodare, men nu är jag verkligen inne i mitt flow. Så då är det verkligen bara att hålla i det. Och fortsätta när jag väl känner att jag är sugen på att gå på gymmet. Så åker ni till bästa STC. Har ni inte STC? Alltså snälla, skaffa STC-kort. De är grymma. Plus att jag såg någon sån här annons på gymmet att har man ett annat gymkort så kan man ändå om man signar sig då på STC så får man, då liksom kan man ändå träna gratis där till sitt andra gymkort har gått ut. Rätta mig om jag har fel, men om det är så. Men det är alltså deras pass, deras personal, sjukt, sjukt bra gym. Tips! Det här, mina vänner, att hämta ut paket till Fredrik nu när vi håller på med båten, det är som att fortsätta sitt gympass. Alltså 15 kilo styck väger de här. Och otympliga. De är så jävligt. Vad tungt. Ja, dagens... Wow. Oj, jag hoppas inte jag förstörde någonting. Förlåt Fredrik, det där var jag. Dagens goda gärning. Nu ska vi åka hem. Gör lite lunch till mig. Och Mellis ska vara. Jag tror Lara har vaknat nu också. Efter hennes sovning. Ja, den där gick inte in. Ja, vi får stuva om. Kan vi snacka om hur fantastisk en 3D-printer är? Här har jag gjort ett provtryckningsverktyg. För att provtrycka alla värmeväxlare. Så då har man liksom gjort en cylinder. Och sen en klack. Och så där får jag på O-ringen så det passar. Jag ska visa. Häng med. Eftersom att allt börjar komma ihop nu. Efter att ha gått igenom allihopa. Så vill man provtrycka dem. Så då har, man gjort, har jag gjort en bussning som sitter där. Och så kopplar jag på den andra. Så. Och så trycker man. Och så ser man om det läcker någonstans. Kan man spruta diskmedel runt omkring här för att se om det läcker här. Det här är jävligt bra.
Här är min first edition. Jag gjorde först. Jag tänkte att jag skulle behöva ha för att trä över. De sitter så hårt, pluggarna, så jag gjorde bara små pluggar istället. Perfekt. Nelly till er. Perfekt selnummer för mig. Det här då? Müsli. Eller granola, vad är det? Müsli. Råbär vanilj från Clean Eating. Alltså tips, tips, tips. Sjukt god. Smoothiebowl är det bästa vet. Efter att ha varit hemma hela dagen så behöver vi lite luft. Nu när alla äntligen är helt friska. Alltså grabbarna som sagt har varit friska hela veckan. Men Lara. Får jag se? Hur är kvällens outfit? Du har valt helt själv. Vad känner du, vad är du mest nöjd med outfiten för ikväll? Jag har jeans på mig. Vill du inte ha dem här? Nej, men ja, men byta. Du behöver inte ha dem där. Du har ju valt själv vad du vill ha på dig. Eller hur? Ja. Lorenz, vad har du valt då? Fint. Och har du fixat en fredagsfrippa också? Och jeans. Vart är mina jeans? Jeans finns i garderoben. Hur tror du Lara kommer se ut då? Jag har ingen aning. Är du beredd eller? Jag är beredd. Jag är expert på att klä på barn. Ruffles, ruffles, ruffles. Mario. Va? Vad fint! Mario! Mario! Mario. Wow. Vi ska åka ner på Klock och käka fredagsmiddag där. Vi har ju inte rört oss ut från huset på hela veckan. Ja, förutom jag då, på gymmet. Men med familjen liksom, vi känner bara vi behöver komma ut lite. Så vi ska käka lite middag där. Skönt ju. Få lite middagsservering. Vi har varit väldigt duktig den här veckan på att laga mat. Ja, det har vi varit. Mm. Ja, det var bara fotbollen först, mamma. Oj, oj, vad händer nu? Det var folk, barn och vi började hungra den här kvällen. Så vi åker nu. Kan vi prata lite om hur de här veckorna hittills har varit? Är det efter i schemat? Samtidigt känner jag också såhär, jag har fan inte haft någon stress den här veckan. Det känns ändå som att vi har ändå, alltså vi har ju kompat väldigt bra den här veckan. Ja, det har ju funkat bra. Alltså att jag har behövt göra det, alltså gjort det jag har behövt göra. Och att Fredrik har varit ute i garaget, alltså massa. Du har ändå fått mycket, även fast det tar lång tid för dig i garaget, så känns det ändå som att du har fått mycket gjort där. Ja, vi håller i alla fall på att vänta på maten nu. Grabbarna ska chicken nuggets, Lara också. Och vi, Fredrik tog en spicy burger. Och jag tog min, som jag alltid tar, crispy chicken. Svingod. Och här har de också världens godaste dressing. De kallar det för sriracha mayo, men det är ju... Det är ingen sriracha mayo, utan det är fin hackad jalapeno. Alltså den är stark, så fruktansvärt stark. Men otroligt god. Det är inte jobbig, det är inte den jobbiga starka. Nej, men den, alltså den är så... Sjukt god. Ja, det blir arg. Jag blir arg för att den är så god. Grabbarna blir så stora nu att de inte vill sitta med oss på restaurangen, utan man har eget bord där bak. Klockan är ju cirka 07:27. Nu har vi lite bråttom faktiskt. Vi ska lämna Lorpan hos Muffin. Sen ska vi ta oss ner. Vi spelar bandy. Är han nere på stan? Nej, det är nere i Sundsvall. Nere i Sundsvall? Ja. Häftigt va? Åka på er första liksom kuppiluppi. Jag har längtat efter den här stunden i mitt liv. Mm. När ni har blivit så pass gamla att vi gör såna här roliga saker. Det här älskar mamma. Kom nu, Pis. Nu åker vi. Lorenz,
Leo, är ni taggade för er första match? Era första cup? Va? Ja, men Louis är nummer 5 och jag är nummer 11. Perfekt ju. Ja. Nu väntar vi bara på om 20 minuter ska ni spela. Ja! Jag ser inte att jag är nummer 5. Ser du inte att du är nummer 5? Ska jag ta en bild på er? Ja, ja, jag kan göra det. Så ser du att du är nummer 5. Hur gick era första två matcher? Hur gick första matchen? Jättebra. Ja, men ni förlorade första matchen mot Selånger. Ja. Men sen andra matchen vann ni. Hela mot Söråker. Ja, ni är otroligt duktiga. Jag gjorde så här då. Nu ska vi käka lunch. Jag gjorde så här. Pew, pew, pew. Gjorde du så? Fast med bollen. Du då, pappan. Farsan Baloo. Ja, jag vet. Hur kul är det? Jag gapar och skriker. Det är så otroligt roligt. Och sen brukar jag lika. Nej, vi ska muta domaren snart. Chokladbollen. Get in my! Matchkillarna, 4 matcher på en dag. 2 vinster, 2 förluster. Det kan inte bli bättre. Vad ni har kämpat. Nu är vi redo att åka hem. Vilken otroligt härlig dag vi har haft. Jag sa det precis till Fredrik, alltså det är så, alltså jag älskar det här. Alltså jag är ju som gjord för att vara en sportmamma. Äta lunch här tillsammans i en matsal allihopa. Alltså den här gemenskapen. Jag dör för det. Så sjukt mysigt. Och nu måste vi hänga upp blöta skridskor. Bandyklubborna som vi fick låna. Men jag har fortfarande inte köpt några. Jag måste göra det. Ja, nej. Vilken... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag grät när jag gjorde första målet. Grannbarnen dock gjorde ingen mål. Men lagkamraterna... Och, nej men alltså, det... Det är så mycket kärlek. Jag känner. Så sjukt kul. Sjukt, sjukt, sjukt kul. Åh, det här vill jag göra varje helg. Det här vill jag att mitt liv ska gå ut på. Åka på matcher och sånt där. På helgerna. Med barnen. När man ser deras glädje i deras ögon också. Det finns inget bättre. Speciellt inte när det är sånt här väder också. Att vara ute så här i krispiga Norrland. Och soliga. Idag är vi lite lata. Vi har beställt mat eftersom vi kom hem ganska sent. Och jag ställer mig alldeles för fort nu. Höll på att svimma. Ser ni att det är fortfarande ljust ute även fast det är över 5. Men, vi ska ta godis efter maten. Ja. Är det lördag idag? Ja. Har inte du fått äta någon godis idag då? Inte så mycket. Inte så mycket? Nej. Nej. Det här, alltså shawarma, kycklingkebab i bröd. Mm. Sankta Lucia.
Åh, oh, vilken underbar dag. Nu får vi se här ute. Kolla. Snön bara glittrar. Ta och bädda sängen lite. Jag har fortfarande inte bytt lampan här. Alltså, det måste vi verkligen göra. Mami! Tjena, stumpilumpis. Hej! Hej! Ska du komma upp? Vad sa du? Det är söndag morgon här. Åh nej, åh nej, åh nej. Aj. Du ser ju vara känslig när jag kommer att brottas, ja. Vilken härlig helg. Verkligen. Känner du det? Magisk helg. Jag fick så mycket energi av grabbarna. Igår, ja. Alltså, let's go. Ja. Jag är så stolt. Jag är så stolt. Jag är så stolt, så nu dör jag. Nu dör jag. Jag ska bädda sängen. Nej. Jo. Grabbarna har ju lite aktivitet idag. De har brottar lekis. 11.45. Tänkte att vi skulle gå ut innan, men vet inte. Ja, det kan jag. Vi kan väl bara gå ut och... Lite stund i alla fall. Vi kan väl bara äta lunch ute och bara skicka på lite kläder. Ska vi äta lunch ute? Men vi skulle göra pannkakor ute, har vi ju snackat. Ja, jag vet, men vi kan göra pannkakor innan. Det spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. Jag har gjort ingen pannkaksmet, så vi ska äta till lunch. Så vet jag inte. Du har gjort lite 3D-prinsfigurer till barnen. Som de ska få måla här. I eftermiddag. Ja. Pappa, är det svart? Vad vill du säga? Slow Sunday liksom. Svart. Vi äter pannkakslunch nu. Nu ska vi åka på brottarlekis. Det ska bli så kul, för jag har aldrig varit med er på det. Men Lojen ska sitta med mig. Nej, en sitter bak, en sitter fram. Hallå? Inget bråk nu. Som vanligt. Och så tänkte jag åka. Nähä, okej. Okay. Vad tråkigt. Ska du vara kvar här då? Vi vill ju gärna att du hänger med. Eller hur? Vi går inte ut någonting här på förmiddagen, men nu tänker jag att vi ska gå ut lite på eftermiddagen. Det är så otroligt fint väder ute. Eller hur? Ja. Ja. Men först söndagsaktivitet. Brottalekis. Sen kan man gå ut och leka kanske. Ja. Äntligen ta oss ut. Brottalekis gick superbra. Nu har jag gjort ordning lite kaffe. Lite, tagit fram lite Oreo-kakspaket. Nu ska vi vara ute och leka lite. Mysa i det fina vädret. You were passing by, surrounded by all those butterflies. Suddenly they flew right in my heart. Must have looked like a living piece of art. From the moment I knew that it would be you. Yeah, from that moment I knew it could only be you. Vart på skithumör här nu på eftermiddagen. Jag tror det var mycket för att jag bråkade med Lara så himla mycket innan vi gick ut. Hon är renvis. Jag hade igår kväll bokat in mig på att jag skulle gå på mitt favopass som jag brukar göra på söndagar. Så det är dags nu. Fredrik är hemma och rodda med någon käk. Vi ska försöka typ köra någon frysrensning. Jag har inte varit handla någonting. Och så storhandla inför veckan. Så vi
har jag ätit ute två kvällar i rad nu. Eller ja, hämtmat. Så någonting får han hitta på från frysen. Det ska bli skönt att åka och köra slut sig på gymmet. Även fast det är såna här gånger jag bara, nej, nu vill jag bara lägga mitt mörkt rum, stänga för och gråta. Men det är då man ska åka på gymmet. För jag kommer att vara en sån mycket bättre mamma när jag kommer hem. Mamma och partner. Och fy vad jobbigt det var idag, så säger jag jämt, men idag var det... Hej, är vi kompisar nu? Ja, men det är roligt. Är det roligt? Fantastiskt. Vad blir det för mat? Vad blir det för mat? Fiskpinnar, ett pitabröd med jordens äckligaste potatismos. Okej, varför är den äcklig? Jag tänkte så här, vänta. Oj, hallå. Vad har du gjort med potatismoset? Jag har reversed engineered it. Okej. Okay. Eftersom det är ingen som äter de här äckliga potatiskroketterna här, så tänkte jag, om jag tar och mosar ner. Och så hade vi lite slatt kvar i en pommespåse, så tänkte jag, men mosar ner det. Nej, men... I med smör och grädde och kryddor och grejer. Spännande. Jordens äckligaste potatismos. Vet du, jag bryr mig typ inte hur det smakar, jag är bara hungrig. I just need some food. Men gud, det ser jättelyxigt ut. Det är lite romkål. Men gud. Ja, men alltså, kulinariskt. Tycker du det var gott med moset? Ja. Ja, vad bra. Ser ju gott ut. Hörrni, den här maten var faktiskt sjukt god. Jag kan rekommendera att göra en soppa på pommes och kroketter. Hörrni, ta hand om er. Tack för att ni har tittat på den här vloggen. Hoppas ni tyckte den var härlig, rolig. Och så ses ni nästa gång vi uppdaterar. Bye!